Då tittar vi på enhetsomvandling för volym. Liter, deciliter, centiliter och milliliter. Först måste ni kolla på länken jag har lagt upp i dokumentet inför omprov som ligger under min lektionsmaterial OneDrive. Och det är alltså inte den som jag har lagt upp, där är jag som pratar, utan den första länken som heter så här. För att förstå trappstegsmodellen. Sen kan ni nog hänga med här, tror jag. Det här handlar om hur vi kan jämföra volymenheter. Hur gör vi då? Vi måste omvandla till samma enhet. Så att vi ser. Med samma enhet så kan vi jämföra. Trappstegsmodellen, nu istället för meter och så vidare så har jag skrivit in liter, deciliter, centiliter och milliliter. Det här funkar precis som trappan för längdenheter. 1000 milliliter på en liter, 100 centiliter, 10 deciliter på en hel liter. Det är därför det är 10 mellan varje steg. Det är därför vi kan använda trappan på det här sättet. Om vi nu vill jämföra 72 centiliter med 0,51 deciliter. 72 centiliter. Entalet, vi tittar på centiliter här nu. Så entalet ska stå där. 2. 7 har ett högre värde. Då måste det stå på det högre värdet. Så fyller vi våra nollor. Liter. Hur många liter har vi? Inga hela liter. Har vi inga hela liter efter det, då har vi ett decimaltecken. Och så fyller vi det som står där. 0,72 liter. Och för tydlighets skull så kan man gärna sätta ut den där också. 0,72 eller 720 liter. Deciliter. Kom ihåg att när vi tittar på decilitern, då är det den siffran som står här som är entalet. Så vi har 7 hela deciliter. Efter entalen så måste vi sätta ett decimaltecken. Och där får vi våra decimaler. 7,2 eller 7,20 deciliter får vi då. Centiliter, kommer jag ihåg här, då är den på entalspositionen. Och det där kommer då på tiotalspositionen. Så vi har 2 ental, vi har 7 och sen så blir det 0,0. Och det var ju det vi hade från början, men bara för att visa att det faktiskt stämmer. 72 centiliter. Milliliter, hur många milliliter är 72 centiliter? Milliliter, då är det här vårt ental. Inga ental. Vi har 2 tiotal och 7 hundratal. 72 centiliter är alltså 720 milliliter. Nu vill vi jämföra 0,51 deciliter. Då skriver vi in det vi har från början. Deciliter. Våra ental ska ju stå här. Hur många ental har vi? Inga. Då skriver vi det. Vi har inga hela deciliter. Men däremot så har vi ju då efter det lite tiondelar och hundradelar. Då hamnar de på nästkommande platser. Och så kan vi gärna sätta en nolla där också för tydlighets skull. Hur många liter har vi då? Tittar vi här. Där är entalen. Inga hela liter. Hur många tiondels liter har vi? Inga. Hundradelar och tusendelar. 0,51 deciliter är alltså 0,051 liter. Deciliter, det har vi redan där. Men vi kan kolla så att det stämmer. Hur många hela har vi? Inga. Och sen 0,51. Centiliter. Centiliter. Då är det här vårt ental. 5 centiliter. Och ingenting här bakom så vi har 5. Och där blir det decimaltecknet. 0,1. Och det är samma sak som 0,10. För tydlighets skull kan man sätta lite nolla. 0,51 deciliter är 5,1 centiliter. Och hur många milliliter är det då? Milliliter, där är vårt ental. 1,
Skriver in det där. Och sen är det bara nollor så de behöver inte skriva ut. 51 milliliter. Och hade vi fortsatt här så hade det blivit komma. Och sen står inga fler siffror där, så har vi 0. 0,51 deciliter är alltså 51 milliliter. Nu kan vi jämföra dem. Det är bara att välja vilken ni vill jämföra med. Centiliter och deciliter. Det räcker egentligen med att omvandla kanske bara den till deciliter. Och då är ni ju klara sen. Så hur många deciliter var 72 centiliter? Jo, 7,2. 7,2 och 0,51. Ja, det här är ju mycket större. Då vet vi det. Då är den större. Jag tar ett till exempel. Här. Vi vill jämföra 8,2 centiliter med 0,04 liter. 8,2 centiliter. Då kommer vi ihåg centiliter och det är vårt ental som ska stå på det trappsteget. Entalet är det som är precis till vänster om decimaltecknet. Så vi har 8 hela centiliter. Där är vårt decimaltecken. Och så kommer vi då fylla på med den där. Och hade det varit fler trappsteg då har det blivit nollor. För nu har vi inga fler siffror där. Här har vi inga siffror och där har vi inga siffror. Hur många liter är det här nu då? Inga hela liter. Sen kommer vi till våra decimaler. 0,82. 8,2 centiliter är alltså 0,082 liter. Deciliter. Inga hela. Sen får vi lite decimaler. Inga hela. 82. 8,2 centiliter är alltså 0,82 deciliter. Vi ser också att vi har hoppat ett trappsteg upp. Och om vi har om enheten blir större då kommer värdet bli mindre. Så vi har 8,2 där och som ni ser vi har flyttat decimaltecknet ett steg ditåt. Centiliter. Ental. 8 hela centiliter och 2/10 centiliter. 8,2 centiliter, 8,2 centiliter. Då ser vi att det där stämmer. Milliliter, då är det vårt ental. Och sen har vi 8 och inte så mycket mer där. Så. 8,2 centiliter är 82 milliliter. För tydlighets skull kan vi gärna göra så. Hade vi fortsatt här, som det inte står något mer, då är det 0. Och så ska vi jämföra med 0,04 liter. Hur många hela liter har vi där i entalen? Inga. Vi måste börja med att skriva in vårt värde i trappen så att vi ser vad vi ska jämföra. Och sen fyller man i siffrorna efter. Vad har jag sen då? Ingenting. Ja, men då skriver jag en nolla. Hade det stått en 2 där kanske, då hade jag skrivit en 2 där. Då har vi alltså 0,04 liter. Deciliter. Vårt ental. 0 ental. Vi har 0 hela deciliter. Och så har vi 40 efter det. Så vi har 4/10 liter. 0,04 liter är 0,4 deciliter. Vi har hoppat ett steg. Och då gör också decimaltecknet det. Och då hoppar det ditåt. Ju mindre enhet vi har, desto större kommer värdet att bli. 0,4 är mer än 0,04. Centiliter. Det här är vårt ental. 4. Efter entalet kommer alltid decimaltecken och decimaler. Ingenting hade vi där. 0,04 liter är alltså 4 centiliter. Och till slut milliliter. Vårt ental är där. Och så fyller vi på, där står det 4 och ingenting. Så hade vi haft fler steg här. Vår milliliter, här är vårt ental så då hade decimaltecknet kommit där. Och hade det stått värden här, hade det funnits fler
fler värden här. Liksom. Nu hade vi skrivit till dem, men nu finns inga. 0,04 liter är alltså 40 milliliter. Nu kan vi jämföra. Och som jag sa här borta, ska du jämföra centiliter och liter, det räcker ju med att omvandla en utav dem. Vi kan ju omvandla centiliter till liter, då går det direkt att jämföra. 8,2 centiliter, hur många liter var det då? 0,082. Jämfört med 0,04. Nu har vi 3 siffror i våra liksom på decimalsidan här. 0,04 har vi bara 2, men står ingenting, då lägger vi till en nolla. Nu kanske det är lättare att jämföra. 40 och 82. Jaha, men då är den större. Då är 8,2 centiliter mer än 0,04 liter. Eller så hade ni kunnat välja att omvandla det här till centiliter. Och det är bara ett steg. Ni måste inte göra allt det här hela tiden, men jag bara visar hur det funkar. Så hur många centiliter är då 0,04 liter? 0,04 liter var ju 4 centiliter. Och så visste vi att vi hade 8,2 från början. 8,2 jämfört med 4, ja då är ju den större. Det är en metod som ni kan prova. Hoppas att ni tyckte att det här var nyttigt och att det hjälper er.